Hej allihopa och vakna till Tios dansskola. Idag tänkte jag lära ut lite steg. Och det viktigaste när man dansar är att man... Hallå där! Välkommen till platsen där svarta skägget gömde... Eller ja, laddar upp sin karta. Va? Ja, jag håller faktiskt på att spela in en YouTube-video här. Det viktigaste att tänka på när man dansar... Skit i den! Tillbaka till videon. Jag kör lite dansskola här. Snälla, det blir kul. Okej då. Wow, perfekt. Nu har du fått skattkartan till din telefon. Men jag har ingen spa. Tack. Nej. Det är en treasure X. Hej Theo. Hej Alex. Vad gör du? Ja, men det är ju treasure X, vet du inte vad det är? Ja, men det är en leksak som man samlar på. Så kan man samla på gubbar och så kan man få riktigt guld. Och om man köper ett trepack så får man garanterat riktigt guld. Va? Ja. Det är ascoolt. Och visste du Alex att de här finns bara exklusivt på BR och Toys R Us? Va? Bara? Ja. Coolt. Men du, skulle inte vara hemma och hjälpa mig plocka upp de här och se vad som finns i? Ja, lätt. Ja, kom. Okej Alex, då är det dags att öppna dem här då. Ja. Yeah. Och då ska vi hoppas att vi får något guldigt då. Ja. Den där är ju, den kommer ju få något guldigt i, men vi hoppas att vi får något guldigt på den här. Så. Okej. Så här i har vi en... Här i har vi en typ som... Jag tror det här är verktyget man använder för att liksom... Ja, sanddansen. Och här står lite instruktioner, men det behöver inte vi för vi är ju pros på det här. Här har vi en karta. Det här är alla olika liksom, guldgrejer man kan få. Och det här är alla olika gubbar. Men då börjar vi ta varsin sand och så börjar vi gräva. Ska vi göra det här toa? Vilket gubbe? Jag använder min verktyg. Vad ska man använda pengen till då? Jag slår det. Ja, här! Pengen ska man... Här! Va? Vänta! Vänta! Kolla! Find the map to begin your quest for treasure. Rip through the gold layer and discover the rock. Ja, det har vi gjort. Find the coin line up three icons that reveal the treasure you may found. Ah, det är de här tre. Men det kommer vara ett berg, ett träd och typ en äpple. Det är fett mycket sand nu, men nu har vi brutit sönder lite och hittat en svart kista. Ja, ma. Fast den är typ guldig och svart. Ja. Och sen hittar jag en kropp här nu också. Ska se om vi hittar något mer. Jag hittar också en kropp. Hur är det? Ja. Kropp och ben. Jag ser benet och huvudet. Är det till ben? Jag kan på att man ska nog göra så här. Att de här grejerna, de var väldigt svåra att få upp. Jag tror att man ska bara... Jag antar att man ska göra så i alla fall. Sen är den klar. För den torkar liksom in i sanden. Det var sjukt mycket lättare alltså. Nej, den där fick jag. Nej. Jo, den är här nere tror jag. Nej, det var inte den. Okej, skit i alla fall. Nu kör vi. Ja. Okej, nu har vi fått alla gubbar som ni ser här. Och de här hittade jag. Och de här hittade jag. Ja. Och jag tyckte den här var coolast. För den här var ju helt gullig. Kolla. Ja. Men i alla fall. Jag tyckte den här. Ja. Okej, men vi har i alla fall fått kister här som vi tänkte öppna. Och min var en helt svart. Hade jag. Brun. Jag hade en helt svart på en sån. Det var en brun.
Ja, så nu tänkte vi öppna dem och då ska man börja med att ta bort plastet. Jag tror vi får gå in och skölja av dem för det är väldigt mycket sand på. Och sen ska man ändå lägga i vatten igen. Han fick sand i munnen. Mm. Till och med. Jobbigt. Den här kistan var typ mer brun. Det är en vanlig kista där. Nu ska vi hälla i vatten i dem. Så, okej, då kör vi. Är det klassinet att bubbla? Kommer du ställa upp den då? Ställa den ner? Nej. Det är lite farligt. Man kan säkert dricka den. Ställa ner den där. Nej. Det är orange där. Nu kommer det fram något här. Se ut där. Den handen. Åh, kom därifrån. Det där är löst. Fick du upp något? En påse? What? Det är äkta guld. Åh! Oh, jäklar vad cool den var. Det är äkta guld, det är typ en drake. Åh, oh, det är ju fel bort på dräkten. Man bara ska hålla den bara så här, för då åker allting bort. Du fick en fisk. Det här var garanterat. Det här var guld. Äkta guld. Yeah. Fett coolt. Den är cool. Okej, nu så har vi öppnat de här kistorna och vad som är i är väldigt spännande. Okej, vi lägger den här nu. Så. Ja, i första kistan så fick vi typ en zombiehand. Men, den är till den tror vi. Ja. Och sen så fick vi en fisk. Och det här är ju kille som är vatten. Så där. Han fick en fisk. Och sen har vi typ... Och han sa att det var typ en... Oskar sa att det var en pil. Jag trodde det var en skalbagge. Men det verkar vara en spets. Och han har ju liksom spets där. Så han får den. Och sen har vi den guldiga. Som har typ... Ja, den kanske är en typ drake. Och den fick den guldiga. Det där är en samurai. Men den fick den guldiga. Ja, det är som är liksom en drake. På den ramlar allt. Och den är avskott. Det är riktigt guld. Men Alex, vad tyckte du om det här då? Ja, jag tyckte att det var riktigt kul. Tack för att ni var med på min skattjakt! Tack själv! Glöm inte att det snart kommer en app där du med geocaching i din stad kan hitta gömda Treasure X-paket. Ja, mäktigt! Och det blev ingen dansvideo i den här videon. Och ja, det blir ju Treasure X istället och det är också kul. Men om ni vill ha en dansvideo så kan ni kommentera den nedanför. Och tack så mycket till Treasure X som vill vara med i den här videon. Och glöm inte att Treasure X snart finns exklusivt på BN och Toys R Us. Så det får ni inte missa. Ha det så bra! Hejdå!